roliga avsnitt så nära varandra. I vattnet till och dagen. Och när jag går upp så letar det mest bara gröt. Ja. Det visar att jag faktiskt har sett det. Det är som när mamma och mamma, de tål inte varandra. Går åt olika håll. Och så visar jag mig till dem som den bästa kompisen igen. Det är en kohägare.